lite kaotiskt på arbetet. Jag har inte hunnit filma någonting eller ta med varken kamera eller någonting annat. En förfärlig natt med ena grabben med öroninflammation. Så det var väl bara att packa ihop honom och föra med till jobbet. Så där på jobbet så fick han prova på att åka lite fyrhjuling medan pappa fick jobba på. Och kvällen resulterade väl inte i så mycket mer än att varva ner efter en väldigt dålig nattsömn och försöka ta igen så mycket som möjligt. Men för att inte lämna alla lottlösa så tänkte jag att jag ska bjuda på ett litet klipp från sommaren 2014. Så